men du, den skulle nästan jag ha gjort bättre. Va? Kan du inte hjälpa mig? Men vad är det här fan? Fråga då, när ni är så jävla duktiga, kan ni inte hjälpa mig till? Fy fan vad kallt det. Men det är så här att... Fy fan vad tar du i munnen där? Hej polis, du kommer. Nej du! Jag vet inte, jag kommer ju för fan inte in i min egen lägenhet. Har du låst ute eller? Ja, visst jag låst mig ute. Det är lätt hänt när man dricker. Inne. Jag ska aldrig dricka min. Fan, jag har inte druckit på... Men idag dricker jag. Ja, då brukar det bita lite. Yeah.
Nej, du.